Fast, där kan jag skjuta upp. Om du vill. Har jag tid? Ja. Ja, Robban kan ju fjusa den här först. Fan, vad smart. Här kommer jag om jag öppnar upp där då. Vart är det? Ah, det är inne i biker. Står inne i dörröppningen och en sitter i trappan. Castle sitter i trappan. Fan, det är mycket perfekt. Frost in mot biker. Frost borta. Oh jävlar. Fan, hur fan kan man se mig alltså? Man sitter uppe i trappen. Frågan är om jag har någon mer inne. Ser du någon inne i biker? Oh. Är det bara du och jag kvar? Vart var han? Ja. Här uppe lite. Men han kan inte ha haft någon liv kvar ju. Nej. Det hade han nog inte. Han sitter bakom skölden där inne. Bandit inne vid bomben. What? What? Du skämt! Fy fan. Han bara vänder sig om och headshotar mig där. Trots att jag satt och burstat två gånger i huvudet på honom. Fitta. Verkar så bra. Mm. Ja. Ja. Så kom. Där är mitt hopp objektiv. Förut. 36 dock. Han har fastnat i. Nej, det är inte. Ja, fitta, det är ju kameran. 15 seconds. Ja, det är så jävla snart. Yeah, yeah. Nice. Vad ejsar jag där eller? Eller vad hände? Lena. Är du flaskig? Jag vet inte om du fick den femte.